Hallå igen. Jag tänker att efter förra streamen på det här så kan jag ha förstört hela helgen med den här förbannade låten, va? Den har i alla fall suttit i mitt huvud hela helgen. Se den här mikrofonen ska vi ha här framme. Tjena Länk! Tack för sub som vanligt. Hur är läget? Vi ska i alla fall ta oss en titt på save-staten. Jag hann ju inte klart i fredags. Tacon kom tidigt. Eller tidigt, jag var sen. Jag är någonstans på bana 8-ish. Det borde jag ju gjort. Jävla gotingar. Det är så jäkla jobbigt det här, va? Utan att ha min yxa. Det är väldigt jobbigt, hela grejen med Adventure Island. Men i princip så är det väl att Hudson gjorde det här spelet. Och Sega äger copyrighten till Wonderboy. Men Hudson äger spelet. Så de kunde släppa det under eget IP som Adventure Island. Men Wonderboy är Segas IP. Någonting sånt är det. Sen ska vi inte ens försöka gå in på hela Wonderboy liksom spelen i hur de hänger ihop. För det är stökigt. Monster World och Monster Land och... usch. I don't know. På Sega i alla fall. Master System som jag kör nu. Så finns det ju... Det här är Wonderboy. Obviously är detta Wonderboy. Och sen så kom det ett Wonderboy 2 som heter Wonderboy in Monster Land. Jag tror till och med att det är rörigare än Sony och Spider-Man. Snurren. Tunga rätt i mun här nu. Jag ska bara strax. Nej, men Wonderboy in Monster Land är tvåan. Och det är det jag kommer spela direkt efter det här. Sen så är ju det som brukar vara ansett som det bästa i serien. Amen! Skitsnyggt. Ja, visst är det snyggt. Men jag körde inget filter. Men det jag försöker säga är att Wonderboy in Monster Land är tvåan och Wonderboy 3 The Dragon's Trap är just Wonderboy 3. Och sen så kom väl... Sen började det bli stökigt, för sen blev det Monster World-serien på Mega Drive. Och där finns det en massa Japan-exklusiva grejer och... Jag vet inte. Men jag lovar att det finns både någon bra YouTube-genomgång och någon sida som förklarar hur det här hänger ihop. Men som sagt, det här är i alla fall gjort av Hudson. Och senare Wonderboy-spel är ju gjorda av, ska vi säga, West One eller Wii Stone. Jag har aldrig lurat ut hur det ska uttalas. För de skriver ihop det som i ett ord. Nu har jag inte spelat jättemycket Adventure Island. Men Adventure Island har fått ett gäng uppföljare. På Super Nintendo och sådär. Har hört att de är svåra. Är de bra? Borde jag spela? Blixt från klar himmel, precis vid checkpoint. Oh. Jag kan tänka mig att Adventure Island 1 är
det här spelet. Så vad hände sen med den serien? Tjena Battle Pants. Läget är ganska stabilt. Lite trött. Var uppe sent. Drack lite vin. Lite bakis. Det är okej. Morgonkaffet brukar lösa det mesta. Som du brukar. Och de här jäkla fåglarna, här har jag lärt mig. Stå still. Sitt ner i båten. Ja, orörlig kan jag bli. It's okay. Jag minns inte vilken bana jag faktiskt är på, men jag tror att jag är på bana 8. Och det här spelet har 10 banor, men för att komma till den 10:e banan så behöver man hitta alla dockor på alla banor. Och det har jag inte gjort, så att vi ska använda fusk sen för att ta oss till den 10:e banan. Jag menar, vi måste ju se allt. Nej, jag tänker att vi frågar inte vad det är där, om de där fyrorna är för någonting. It's... Nej. Det känns inte helt rumsrent. Fasen, nu börjar det bli jobbigt med de här goatingarna, alltså. Kan inte liksom... Man har i alla fall hur många continues som helst. Det är väl för väl. Där, area 8. Och nummer 4 på det. Så att jag är ju på den sista. Det innebär att bossen är här framme sen. Det är en boss i slutet bara. Så, nu kan jag ju ändra om. Ja. De där blixtarna, va? Störigt. God lunch på er. Har ni ätit lunch då? Eller bara säger ni god lunch utan att äta lunch? Skulle ju helst behöva ta det här i ett svep så jag kan få kvar min hammare alltså. Det är så härligt också. Oh. Så härligt om man råkar kasta in hammaren i fienden. Det är inte helt optimalt. Nej. Fokus nu. Det är jobbigt att hoppa in så här sent i spelet. Och inte riktigt ha värmt upp, känner jag. Det är ändå lite stökigt här. Precis, vi får dem och spåna några i taget. Där kom blixt. Så tar vi er som inte frågar om vad det är för något. Jag vet inte riktigt svaret på den frågan. Sniglar bland moln. Och gör stenar på mål. I don't know. I don't even. Står det still. Det är lite tajt här. Mm.
Jag vill ju helst inte dö, för då måste jag spela det här utan yxa sen. Och den blixtsamma. Där kom den. Ska vi försöka inte ramla ner? Det blir lite... Varje gång jag går in i någonting så blir det ett litet hack. Det gör det svårt att tajma hoppen ibland. Japp. Okej, okay, sista delen. Ja, det känns det. Det var här det var asstökigt innan med getingar. Kan vi beta fram dem lite grann? Kom igen, gotingar. Mer? Nej, jo där. Okej. Nervös! Ja! Ja! Det är rätt svårt spel, ja. Åh, här också. Tänkte jag skulle få komma till bossen direkt. Jag var inte riktigt med på bossgrejen där. Han började göra nya saker. Blixt, liksom. Getingar. Getingar. Där är vi en. Och där är vi en till. Vi gör så här. Jag vill inte spela om. Det är många kontrollanter som inte hade ett jobb längre efter att Radiotjänst drog in. Eller försvann. Eller finns det fortfarande kvar? Eller hur funkar det? Nej, men det här är ju... Jag har betydligt roligare med det här spelet än vad jag har haft med nästan alla utan NES-månadsspelen. Det var snyggt. Precis som du har på skatten. Det är det enda rimliga. Ja, jag tycker du ska spela lite Master System, Link. Det finns en hel del pärlor där. Lite Wonderboy och Alex Kidd och sådär. Och har du inte spelat det, du som ändå är en Zelda-älskare. Wonderboy 3 The Dragon's Trap. Det finns en jättefin remake på det. Det ska du verkligen spela. Det är nog Master Systems bästa spel. I min bok i alla fall. Och remaken finns på alla moderna konsoler. Det här är inte NES, det här är Master System. Det vill säga Segas 8-bitars maskin. Hur mycket ska du tåla? Jag gillar också ljudet. Eller så är det bara att det är liksom... Det är skönt med något annat än NES-ljudet. Liksom. Alltså man har hört det så mycket. Det innebär att jag måste dodga 2 stycken blixtar av den där bossen. Jag tror inte jag kan göra det bättre än jag gjorde nu. Okay.
Det är skitsvårt att tajma den när man har ingen space. Men man ska inte tro att Master System har lika mycket bra spel som NES har. Men det finns en hel del. Skulle hon ändå säga att du borde också spela. Alltså Alex Kidd är ju ett av de mest kända spelen till Master System. Fick också en remake ganska nyligen. Alex Kidd in Miracle World. Det är lite flummigt och eget. Man spelar sax i en påse med bossar och nej, inte klarat Echo the Dolphin. Och jag har funderat på det flera gånger. Jag vet, vi har snackat om det med. Är det ett spel som är kul idag? Jag hör väldigt blandat om det. Vet inte riktigt. Area 9. Sista banan och sen så finns det en bonus någonting efter det. Vad är det? Parfym? Här är det någonting med att man ska ta de här parfymflaskorna. Jag vet inte riktigt vad hjärtarna gör. Hela den här grejen är liksom unknown. Hon kommer att hämta den när man tar en parfymflaska, eller vad det är. En spel i tolkningen av var den ligger, ja. Gud, det är. Alltså, kontrollen är ju slidig som den är och så lägger man på isbana på det. Åh nej. Det där fläckiga ägget är kass, för då kommer den här Grim Reapern som gör att, tiden går snabbare. Det är det som är mätaren där uppe. Det är precis, det är jätteenkelt. Vänster höger bara, ta dig i mål. Den ger dig checkpoints. Nej. Och så är de så jäkliga med att göra en blå bakgrund och såklart en massa blåa fiender och blåa istappar. Är tanske taskigt. Hammarkast svunga. Aha. Och nyttja arken på de där. Kom. Hej. Du då? Nej. På molnen i alla fall så kan man ju se när de har tänkt att bete sig. Weird! Man älskar musiken en liten stund. Sen så blir den extremt frustrerande. Jag sa det efter att ha spelat här i fredags att jag ber om ursäkt för alla som kommer få den här musiken. Som inte går att få ut ur hjärnan. En earworm. För det hade jag haft hela helgen.
Gro där. Det är så taskigt. Det är så taskigt. Spelomslaget, ja. Det är gräsligt ful. Det är alltid samma slutboss också på varje bana, men den blir ju svårare och svårare. Och den har ett nytt huvud. Men det är ändå lite utmanande här, vill jag säga. Och så ska det väl vara. Det är ju ändå slutet på spelet. Wonderboy 2 har ett betydligt snyggare omslag. Jag tror att man ska nog känna att de tidiga Mega Drive, eller säg Mega Drive, Master System-spelen. De är sådär ohyggligt fult omslag. Som typ det här. Det är ju Master Systems motsvarighet till svarta serien på NES. Det var väldigt tidigt, helt enkelt. Grodan. Bra på att återanvända, ja. Väldigt bra på det är de. Det är flera banor som jag tycker att jag har spelat flera gånger, liksom. Det är dubbelslir, liksom. Det kås, ja. I förra streamen när vi körde här, då snackade vi just om Psycho. Det finns ju ett spel som heter Psycho Fox till Master System som jag kommer streama sen. Och bara, vad är det som är Psycho med räven, liksom? Och då var det ju någon som kollade upp det att den där istappen är så jävla elak. Japaneser har ju ibland en förmåga att snurra upp det engelska språket. Och det har blivit att psychic menar de, psycho skriver de. Så det borde egentligen vara psychic fox. Och likadant psychic crusher som M. Bison gör. Då kommer vi till en väldigt spännande grejen, Psycho Mantis. Det är alltid den istappen. Borde heta Psychic Mantis, vilket maker mycket mer sens i vad Psycho Mantis är. It's gonna be a while. Psycho, ja. Klassiker. Remaken från 90-talet. Helt onödig. Jag vill säga 90-talet. Känns så. Jag minns Psycho Fox som jättebra. Vi får se hur det håller. När det väl kommer dit. Jag går så långt. Så här, sakta tar jag framåt här. Livrädd. Men nu ska vi se. Nu ska jag vara beredd på den där istappen. Röda grodor ska ju inte hoppa. Ja, varför allting är av samma nyans och blått är bara för att göra spelet jävligt. Så att man inte ser istapparna och annat. Jag tror att det här, den här... Nej. Så inte ens om jag är snabb och bara kör på. Så kommer jag undan den där istappen. Jag måste stanna. Vilket är
sketsvårt när det är is. Is! Ja, ja. Men vi får vara glada för musiken. För vi blir tydligen inte av med den än på ett tag. Nej, inte den istappen. Den här då. Den ramlar. Går inte se på dem om de ska ramla eller inte. Du ramlar. Ja. Sten. Nej, alla istappar faller inte. Så man måste hela tiden sakta ta sig fram. För man vet inte riktigt om de ramlar eller inte. Skit, istappar. Går under de grodorna. Bara där. Och nu kommer istappsstället då. Jag måste ta mig igenom det här. Nu blir det save state där. Så! Inte elda upp mig. Jag vet inte vad de där är. Man skriver seger i alla fall med de där bokstäverna. Den kommer röra på sig. Ja. Tre. Alltså, min erfarenhet är att det inte är... Jag tycker inte det funkar så bra att streama rollspel. Det är väldigt jobbigt att ha... när man måste ha väldigt mycket fokus på story och sånt. Och kunna sitta och vara... Och prata samtidigt. Min hjärna vill inte riktigt göra det. Det blir liksom inte... Bra. Amen! Det som gick så bra! Mm, Rise of Ronin ser bra ut. Visst var det Nio-gänget, va? Som har gjort det. Bindel! Och långa spel, ja. Ja, alltså 40 timmar plus rollspel. Det är tungt att göra på stream, alltså. Jag tycker... actionspel och sånt där gör sig mycket bättre. Metal Gear är liksom... Och så var det den där. Nu tar vi low state där. Så är vi tillbaka på den här. Typ Metal Gear och sånt är story nog. För att det ska funka, tycker jag. Men rollspel... Mm, det är som att jag har funderat på om jag skulle kört Mass Effect på stream. Tror inte på det här typ bra upplägg. Det skulle ta 700 år att ta sig igenom det. I och med att jag bara streamar typ 3 timmar i stöten. Ish. Och jag tror inte det hade blivit bra. Jag hade nog inte liksom kunnat ta mig till det på ett bra sätt. Och jag undrar om ni hade kunnat göra det. Eller. Så att... Det är vad jag har bestämt mig för, att jag skiter i streams. Eller streamar. Så. Vad har du spelat i Metal Gear Solid Väg, Länk? För nu är ju jag typ... Jag har streamat allt Metal Gear som går, förutom... Femman har jag inte streamat och jag har inte streamat Peace Walker. Det är det som är kvar. Femman är oklart hur man någonsin kommer att spela, men... Hallå, grodor! Rollspel från de konsolerna och den eran. Det är väl egentligen precis det att jag inte vill spela rollspel. För jag tycker inte, som sagt, att det gör sig så bra på stream.
Tiden går här. Så. Men jag har ju Phantasy Star till exempel här på Master System, vilket jag inte har spelat, men det är många gillar det. Kommer sen spela Golden Axe Warrior, vilket är en Zelda-klon till Master System. Is, va? Goal! Cassie, jag håller med. Jag håller också Metal Gear Solid 3 som det bästa i serien. Och Link, du borde definitivt spela dem. Undrar vad som är det bästa sättet att spela dem idag. Typ, emulera originalen, skala upp dem. Eller spela HD-versionerna som tyvärr inte verkar finnas på moderna konsoler, va? Ja, men det är Bad Rank, det är långa spel och som sagt, jag har lite issues med att spela rollspel på stream. Whoop. De kastar allt elakt på en gång nu. Eller hur? Wonderboy är fint. Jäkla långt bara. Bana 9 är på nu. Men efter det här så blir det ju tvåan. Ett av två Master System-spel jag har. Original. Wow! Okej, det är inte is längre, men han är fasen slidig igen. Det där målet såg jag inte att det var ett sånt. De brukar pladdra till. Pommes frites, ja, med upp och ner på vända McDonald's M. Så det blir W. Oh my god! Det där är elakt, alltså. Det är jätteelakt. För som sagt, det är inte Super Mario-styrning i det här. Så det här, va? Träffa ägget! Jag håller med. Gamla RPGs från den här eran är... Alltså, balansering och sånt hade de ju inte riktigt lärt sig. Så det är som du säger. Mycket dungeon crawl, grinds och... sånt. Det är som att spela första Final Fantasy idag. I original, utan att spela det i någon form av uppfixning. Där, ja. Död åt bastkjolarna. Ja! Och vi tar lite pommes frites. För det är klart att Tom ska ha pommes frites. Hur ska man veta? Braid, ja. Jag har spelat det när det kom. Och det ligger ju på... Jag har ju pratat om att jag kommer hantera PC som att jag kör dem i en
ett årtionde i taget. Så när vi kommer till PC 00-tal så kommer jag spela Braid. Det har jag redan skrivit upp på listan. Ja! Yeah! Alltså, det ser säkert jättedumt ut här. Och bara, varför gjorde du så för? Varför hoppar du inte bara framåt? Styrningen är... ballonghopp och slir. Liksom, han slutar ju inte springa. Han springer på stället. Ja, precis. Är det så? Tobbe spelar och jag hamnar längst upp. Det är ju ganska fräckt. Bläckfisk, fan! Nej, jag har svårt att tro att någon klarar Mega Man på reflex första gången spelare. Men det finns säkert den typen av folk också. Men det här är slutet på spelet. Det är inte så här elakt innan. Det är som att nu drar de åt det. Nu kastar de all skit på en de kan. Okej, okay, checkpoint. Och så trean. Jag ska säga att jag har aldrig klarat Castlevania 1 legit. Det var ett av spelen som var tänkt för powerplay en gång i tiden. Sen har det aldrig blivit att jag har liksom hoppat på det och övat. Där, nu är vi längre än sist. Jaha, är du ett fake-mål eller ett riktigt mål? Det låter så... Åh! Snabeltandad fisk. Är det cool? Ja! Mm. 9-3, okej. Okay. Andan är... som piss skateboard. Vi kom ju fram i förra streamen att man är ju inte Tony Hawk, kan jag säga. Men den är som ett extra liv. Men den är omöjligt ännu svårare att styra. Där kom en sån. Jag hade koll på honom. Blomman. Och där ser jag den flimrar. Fy fan. Ja, det är väl hjälmen jag får då. Det är väl den som skyddar mig från det där. Pew, pew. Det är verkligen så nu. Gå en centimeter fram i taget och se vad skärmen spånar upp för den. Det här. Alltså det här att... när man går på ägg som har saker i sig. Ju snabbare, ju högre momentum du har in i det, desto mer flyger de mot här. Flyger de mot helvete. Så var det vi skulle göra där. Alltså, det, jag skojar inte nu. Det är en centimeter i taget. Som här. Spelet vill ju att man ska springa framåt, fort. Det är liksom Sonic-tänk här. Det är en tidsmätare som går neråt och... stuff. Skateboard.
Jag hade otur när jag tänkte där. Ja, det kommer falla någon skit från taget. Det kommer hända något jävelstyg. Var så säker. Var det inte här stenen kommer? Jo. Men just nu så är allting tajmat till att det kommer gå. Om du springer bara rakt framåt så går allt helvete. Lex. Goatingar. Lex. Stenar. Checkpoint då. Tack, tack. Jag ska åka skateboard. Här också. Jag älskar att de gör så att man verkligen ser. Barndesignen i det här spelet alltså. Det är en jävel som har gjort det. Det är prygelstraff på att göra gula plattformar på gul bakgrund. Som här. How should a boy know? Oh! Den föll ner. Den gjorde inte det. Så här kan vi ta det lite chill. Kommer något här? Snigeljävel. Och här? Nej. Ah! Den där kommer röra på sig. Och klart en sten där också. Sista checkpointen. Kom igen nu. De här är fine. Den kommer röra på sig. Kom hit, fladdermus. Oh, quid! Den där stenen, eller den där plattformen kommer röra på sig. Och fladdermusen är ju exakt där. Och jag kunde inte få fladdermusen att trygga och jag nådde den inte. Helvete vad det är elakt det här. Och nu har jag ju ingen hammare. Jag vet. Jättesneaky. Åh. Jag som bara tänkte vara längst ut på kanten. Kunde jag inte få det? Jag glömde stenen. I huvudet fick jag för mig att jag var längre fram på banan. Där den börjar röra sig så här och det kommer getingen. Ha det så trevligt i Jönköping. Och lycka till. Ja, det kan jag behöva. Det är... Men samtidigt som det är... Så här. Ska man säga. Jävligt som det är här nu. Så. Jag säger det igen. Jag har roligare med det här än vad jag hade med Street Fighter 2010 och... Det andra sketet jag spelade under nästa månad. Kirby var ju ganska trevligt dock. Skateboard! Oj! Ah! Lugn och fin nu. Så.
Som kommer det här sketstället med fladdermusen. Där. Ja! Kom igen nu, final stretch. Sista biten i Street Fighter 2010. Alltså, ja, det var precis så dryg som det var i AVGN-avsnittet. Jag save-statade efter varje miniboss. Den krävde att du behövde ta allting i princip på ett liv. För att få behålla energi nog för att kunna ta skiten som kommer sen. Det var riktigt jävligt, var det. Men precis som Vice Project Doom så... Jag gillade konceptet. Coolt upplägg. Sen var inte spelet så bra som jag hoppades på att det skulle vara. Sen så... jag vet inte vilka som såg det eller inte, men Kung Fu 2. Och jag spelade originalet till Kung Fu, det vill säga Kung Fu Master eller Spartan X som det heter i Japan. På arkad. Och sen spelade jag Spartan X 2 som bara kom till Famicom. Mjölk. Och en blomma. Det innebär att han kommer. Där. Men Kung Fu 2. Det var ju kul att spela det. Jag förstår att det inte kom här. Så Quid, jag tror inte du behöver köra den här spela Kung Fu i slutet på streams längre, för att nu har vi gjort det. Hur många grodor finns det i grodskogen? Nej, men du, dig skulle ju inte släppa lös. Den här så att göra tiden går snabbare, men märkligt nog så går, är det musiken som går långsammare. Jag fick checkpointen, va? Jag fick checkpointen, va? Ja, det fick jag. Save state. Nu är vi ju. Nu är det home stretch på det här spelet. Det är nionde banan, sista delen. Som sagt, så finns en tionde bana sen också. Den kräver att man ska hitta en docka på varje bana. Någon form av true ending upplägg. Hahaha! Snacka inte skit om trojan! 15... Ja, jag tar nog trojan på 15 minuter. Tror jag. Jag har tittat lite på... Nu ska vi se. Thank you for risking your life... For risking your life to rescue me. Oh, Tom Tom, I love you so much. The end. Som sagt, det finns en tionde bana också. Och där ska vi använda level select kod för att få fram. Nu ska vi se här. Starta. 1-1-2-2. Håll inne. Där. Ja, fel story, va? Och nu är vi på bonusbanan. 10. Jag har ingen aning om det här är typ som en Star World svårighetsgradsnivå på det här eller vad det här ska vara, men hittills... Grodjävel! Fjärna där. Pew, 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 pew.
Okej, det var kanske ganska svårt här då. Alltså när man tänker efter, är det inte ganska sjukt att Zelda 1 har två varv? Det är ju inte som att de liksom inte... Varför kände de sig inte klara när de var klara med första varvet? Och det är så... Det, alltså på den tiden så var det så få som visste om att det fanns ett till varv. Det är sjukt. Vad finns det för spel som har gjort den grejen mer? Dragon of Darkness. Tjena. Läget är bra. Lite söndagsretro gör att bakfyllan går bort. Ungefär så. Det är inte så farlig bakfylla. Mer att det blir lite sent. Jag inte fick sova ordentligt. Långa banor, eller? Det var ju nummer två. Speedrun! Super Mario Land till Game? Vad är grejen med varv två på Super Mario Land? Jag tror inte jag visste om det. Det finns ju liksom andra varv som bara är så här, ja men lite svårare fiender. Eller rätt sagt, folk tål lite mer lite så här. Som typ New Game Plus i Dark Souls eller liknande. Det är inte det jag riktigt menar, utan det är liksom att helt nytt äventyr liksom. Alltså jag vill inte riktigt räkna att Super Mario Bros. Har ett andra varv. För det är ju... Ja. Några Goombas är utbytta till Beatles på några ställen och lite sånt. Det är inte nog för ett andra varv skulle jag säga. Point. Nu kör vi i save state för vi måste... Jag tror den skulle stått över mig! Grodjävel. Bara en sån sak som att de introducerar mekaniken att man kan trycka sig igenom vissa väggar. Tycker jag var riktigt, riktigt elakt innan man liksom förstod det. Jag tror att det är någon som förklarar det i någon grotta eller så, att man kan göra sånt. Det är ett jäkla jobbigt svårighetsgrad på det här just nu. Go, go, Tony Hawk! Jag behöver mer frukt också. Tiden är min fiende just nu. Den här studsbanan har ju varit skillnad. Ganska pointless, men... Go, go! Yay! Metroid har väl inget andra varv? Ja, du... Om du spelar snabbt så kan du ju få klä av Samus, men det är inte ett...
Det är inte ett andra varv ändå. Det är bara fan vad långt. Vad är det för elakt hopp att börja med? Men vad i fan? Det är ju jättedumt. Nu tänker jag save state i det här. Nu skäms jag inte ens. Det är brutalt här. Fiskjävel. Ja. Ta på det. Men ja, det är också den hemliga bana 10, så att... Jag kan köpa det, någonstans, så att det är så. Det är fortfarande jobbigt. Oh boy. Oh boy, oh boy! Nej, men någon får gärna svara där med Metroid. Jag minns inte som att det är någonting som flyttas om. Nej, vi ska inte ta det där hoppet igen. Men efter den första snigen, där ska jag ju landa sen. Mm. Det här är ju som japanska Super Mario 2. Men I kinda like it. Nej! Jag har nog alltid också sett Mario World som ganska lätt. Även specialbanorna. Alltså. Det här är jättesvårt. Det här är mycket svårare än Super Mario World. Ja, det skulle jag säga. Jävla slirig i luften och överallt. Tom-tom! Ja, man heter Tom-tom. Det angränsar I wanna be the guy-nivå. Thank you.
Ice och Wonderboy liksom. Hitbox! Jag tyckte att jag var över skalet. Eller ska jag satsa på att hoppa över allt istället? Går det? Det går inte att hoppa över alltihop. För då landar man på nästa snigel. Jag hatar snigel. Nu save-statar vi precis innan. Så jag kan träna på det. Nej, bra fråga varför han springer i luften så här. Åh, det var ju nära. Tyckte att jag stod. Ja! Finally! Jag är så rädd att jag hoppar ner i havet. Jag har aldrig sett någon bläckfiskar som hoppar. Ja, jag bör också förstå varför den här banan är hemlig. Jag får helt enkelt save-skamma mig igenom det här för att... Jag har inte tid att göra det här for real. Så en fisk och en sån. Och där kom trean. Save state. Den kommer ramla. Och vad är det här då? Allt den tar vi. Jag har tid som börjar ticka ut. Vi saver här igen. Nu har jag ju bättre, mer tid. Yes.
Vad? Jag är ingen Pokémon-expert heller. Jag har inte spelat... Jo, jag har spelat Let's Go Pikachu. Eller Eevee Pikachu. Remaken av originalet har jag spelat. Sen har jag bara spelat Pokémon Go. All min Pokémon jag kan är Pokémon Go. Sådär! Pikachu, ja men det kom Let's Go, hette remaken som kom till Switch. Och det fanns ju en Eevee-utgåva och en Pikachu-utgåva av det. Så det är precis, det är ju Red, Blue. En socka! Ge mig sockan. Jag tog sockan vägen där. Boing. Där, tredje. Ja, kolbas, salsiccia och Pikachu, ja. Save. Inga jäkla stenar här nu, va? Den kommer ramla. Död åt fladdermus! Den kommer ramla. Again. Oh, sweet. Nu är vi på sista. Den här var inte lika jävlig som den förra. Men vi får annan musik. Det är ju alltid trevligt på sista banan och sådär. Många spindlar blir det. Master System kan inte klara så många spindlar samtidigt. Där ja. Åh, fy fan, jättejävel. Jag dog av sten. Så, okej, nytt tag. Jättejobbigt placerade. Spindlar ju. Jag kan inte springa under dem. Jag kan ju inte ducka heller. Ja, det här var betydligt jobbigare när jag inte hade... en hammare. Ja, ja, jag save state mig igenom det här nu. Det här är skitjobbigt! Den där goatingen där då? Det var inte min kompis. Var är du? Där. Det är blomman som hintar om honom. Oh. Så jävliga plattformshopp är det ju inte.
nu återanvänder de ju en bana som är från för, alltså bana 9. Vad säger du där? Nej! Nej! Inte min intention att göra så. Många spindlar blir det. Det känns ju ganska futtigt att det är exakt samma bana. Jag håller med. Det är lite weird. Det här ska ändå vara deras... Nej! Alltså jag trycker in knappen för att kunna få... Så här. Jag måste hålla inne skjutknappen för att hoppa högt. Jag skjuter lite ofrivilligt där. Men! Åh, tog vi oss igenom den utan dödsreaper. Vilken groda! Så det är det med dig då. Skitgroda. Jäklar vad hoppar. 4. Nu är vi på sista. Sista på sista. Konstigt att det bara var egentligen bana 2 som var riktigt svår här i slutet. De här är ju fine. Han som kastar eldbollar är ju fine. I love you so much! I samma slut. Så tionde banan var ju... Den gav ju ingenting. Och nu då? The end, eller? Ja. The end. Okej, nu kan vi stänga ner det här spelet. Och då ska vi växla över till... göra om setup här lite grann bara. Så, vi stänger av. Nu gör jag så här, rättare sagt. Wonderboy in Monster Land.